Välkomna allihopa till en ny episod på den här serien på MyPlayer 2019. Idag så hinner jag nog bara spela kanske en match. Jag vet inte om jag hinner spela match nummer två, men jag kommer spela in alltså i episoden flera matcher. Men just den här dagen som jag spelar in idag kommer jag kanske inte hinna spela klart hela episoden. Jag får se hur det blir, om det blir så att vi kanske kommer lyckas få in och klämma in den här Valencia-matchen här i den här episoden. Så istället för att vi snackar vidare så tror jag ni alla vill att vi bara ska hoppa in i nästa match. Så let's go. Här ser ni laguppställningen, jag vet inte om jag har visat det för er. Men det här är mitt offensivaste lag och det är A-laget alltså. Vi har Manchester United mot Gillingham på Carabao Cup, eller stod det någonting? Carabao Cup. Ah, ja, det är de cupmatch i alla fall. Hur som helst, player to watch, Romelu Lukaku. 3 goals in the last 3 matches. Han har varit riktigt, riktigt bra. Riktigt bra lag med Lukaku, Christian med flera i det här laget. Ska vi se här, kan Herrera komma på skott? Snyggt, snyggt, snyggt. Men vi dominerar just nu, bollinnehavet alltså. Och vi, den här planalvan, de har inte sett ens hur, vad det sker jag har för kläder. Eller vilken färg alltså. Oj, oj, oj. Nej, nu får de inte. Yes, de har inte ens kommit över till min planhalva. Vi ska behålla det så. Ska vi se här. Herrera med finess då. Alltså det är så nära. Ska jag byta plats på Herrera och Pogba? Det verkar som om Herrera får bra skottpositioner. Jag tror det hade blivit mycket lättare att göra mål om det var Pogba där. Bra, Christian. Spela till Lukaku. Lukaku går på skott och målvakten är tvungen att rädda ut för en hörna. Nej, de får inte komma över planhalvan. Nej, vi förlorar. Åh nej, åh nej, han är helt fri. Det sker, vilken räddning. Fantastiskt gjort. Det höll på exakt bli som jag var rädd för. Sané. Ja då. Lägg den till Christian. Christian. Åh, vilken räddning. Sanchez, öppet mål. Det är mål. 1-0. Vilket bra spel. Högt tryck från Manchester United. Efter 28 minuter så blir det ett mål. Ut på kanten. Fin boll, Christian. Sané, gå, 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 gå. Bra, Sané. Ska vi se. Bort det till Christian då. Eller Lukaku. Jag siktade på Christian. Lukaku. Finns det någon här? Vem är det här? Åh, vad nära det är. Är det Herrera igen? Alltså det är helt sinnessjukt. Jag kommer byta plats på han och Pogba typ. Han får så många skottlägen. Jag vill att Pogba ska skjuta. Vad ska vi göra här? Pogba. Till Herrera kanske på skott. Bra spelat. Bra spelat. Vem har vi här? Tejes på finess. Långt skott. Det gick inte. Vi gör det där bytet. Pogba Herrera. Så provar vi. Inga fler byten. Rashford kör vi istället för Sanchez. Så får vi se om vi kan, om vi tar in fler. Valencia till Christian som sätter den här. Är det Pogba? Vilken fantastisk räddning. Pogba på finess. Hur kunde det ens, var han tvungen att rädda det så? Valencia här uppe. Oj, Valencia tar den. Rashford. Pogba! Oh my god, stolpe! Vilket skott det var Pogba. Han fick äntligen ett långskott. Det var på grund av det där bytet jag gjorde mellan han och Herrera. Oj, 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 nu kommer de 86 minuten. Får inte släppa in. Ja, mitt försvarsspel. Silva, vilken kung. Så himla bra gjort. Ja, Rashford, Rashford, Rashford. Till Lukaku, men skjut då. Fel, jag kanske borde ha skjutit där. Och det blir 1-0 United, 3 poäng, eller jag vet inte hur det blir nu. Går man vidare på cupspel? Hur som helst, vi vann, det är det viktigaste. Så, nästa match kommer vi alltså spela mot West Ham. Jag ställer upp med detta laget eftersom de är ganska så trötta. Det finns några som är trötta som jag kommer ändå spela med för att jag kommer inte riskera. I alla fall, let's go. Mina damer och herrar, vi har nästa match framför oss. Det är alltså, är det West Ham sa vi? West Ham mot Manchester United. Detta är alltså en match från Premier League. Vi har Rashford här. Skottfinta för skojs skull. Pogba på finess. Det var ett bra skott. Göra något, det gör vi inte. Vi har Thiago Silva. Vi går på långskott ändå. Vi har där någon. Jag vet inte, men vi får skjuta när det är ändå så bra läge. Vilket bra skott faktiskt. Ja. Lukaku, fint!
Hur missade du den? Det såg ut som ett mål, helt klart. Mycket bra. Hallå? Vad är det han gör? Vad är det ni gör med mina spelare, EA? Go Rashford, vi vill ha din pace. Det är därför du är med. Skjut! Åh, returen! Jag tycker vi ska göra ett byte här. Och det är Rashford till den kanten. Och Sanchez ska jag prova och lägga in Lingard där. Så provar vi. Åh, lägg den då! Sanchez! Jag menar Rashford! Åh, så viktigt! Allt på grund av Christians spel där. Det var bra. Alltså, jag trodde Rashford skulle gå offside eftersom jag såg inte hans löpning förrän det var för sent. Men han höll sig onside. Jag undrar om vi kan se det på replayen här. Kolla här. Rashford helt fri och han håller sig onside. Det där är riktigt smart gjort av Rashford. Riktigt, riktigt bra gjort. Och jag bytte precis honom till högerkant. Och det var riktigt viktigt alltså. Bra. Fred. Årets läge. Ja, oh, så fattig. Kan vi få in något? Pogba! Hohoho, vilket skott. Åh, oh, det är mål! Hoho, 2-0, vilken fin finess. Det var Fred, va? Grymt jobbat. Alltså, jag vet fortfarande inte. Det var Rashford! Vilken match det är, Rashford! Fantastiskt gjort. Jag, förlåt, jag misstog dig för att vara Fred. Kolla in här, han får bollen av Pogba här. Och bara enkelt finess. Åh, oh, så fint det är! Så kyligt. Ah, bollen är farlig. Bollen är för farlig! Ho, ho, ho! Hallå Rashford, kom igen, jag kan inte välja honom. De träffade ribba. Bollen är vid liv igen, det är mål! Självklart är det mål. Ingen är på honom av någon konstig anledning. 2-1, det här är inte bra. Varför piskade han domaren? Viktigt att hålla den där ledningen. Men så här ser statsen ut för dagens match. Ska vi se om vi kan få upp den mycket snyggare. Vi dominerade i stort sett och de hade det där farliga skottet och det blev ju ett mål där. Eller Rashford är glad från förra matchen. Hur som helst, jag kommer göra som så här. Jag tror jag spelar faktiskt den här matchen också med Valencia. Dock kommer jag behöva göra en annan dag eftersom jag hinner inte just idag. Men ja, för er så kommer det inte betyda någonting utan ni kommer bara föra över till Christian i framtiden. Så fram till honom. Vi är alltså tillbaka med en ny dag. Och vi ska spela klart den här Valencia-matchen som är då i Champions League. Jag ska ta och visa er säsongen här så att ni hänger med. Vi är i oktober här, 2 oktober, Valencia-matchen. Och den ska vi spela idag. Men ni kan se här, i gruppen har vi inte vunnit. Vi förlorade vår första match mot Young Boys, därför har vi 0 poäng. Vi måste alltså desperat vinna mot Valencia. Ni kan se det finns en del trötta spelare, men jag kommer ändå gå med mitt förstahandsval. Däremot kommer jag göra det här bytet som gick väldigt bra förra gången. Pogba Herrera. Den här matchen mellan United och Valencia. Måste match verkligen för United? Vi har inte vunnit i Champions League, så vi behöver verkligen de här 3 poängen. Bra Pogba. Direkt initierar långskott. Ah, det var det sämsta. Alltså jag tycker det är väldigt synd. Jag tycker det är så kul. Oj, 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 oj. Ja, det är bra. Jag tycker det är så synd att jag har så lite tid. Jag lovar att jag hade varit mer konsistent med uppladdningarna. Men jag har så lite tid att det är helt sinnessjukt. Åh, vänta, Lukaku. Jag vet inte om det där är onside. Är det det? Om det är det så är det i alla fall 1-0. Nej, det är det inte. Tyvärr. Ah, det är synd där det. Sané bryter sig ner. Ska vi se. Sanchez. Skjut! 1-0. Alexis Sanchez gör det fint efter pass utav Sané. Här kollar vi reprisen igen. Sanchez, bra acceleration. Det var väldigt enkelt mål faktiskt. Han behövde glidtackla mig där, blockat mig, vad som helst. Inte låta mig skjuta där. Jag hoppas Christian får göra mål. Det var länge sedan Christian gjorde mål. Herrera skjut! Då är det 2-0! Varför går det så lätt? Jag kör ju ändå legendarisk. Ja, jag vet inte. Men är det för lätt fortfarande typ? Jag tänker, är det fortfarande för lätt om 1-2 episoder så kanske vi borde höja svårighetsgraden. Jag spelar ändå på legendarisk. Fint där! Åh! Vad är det som händer? Jag vet inte vad jag ska säga.
Vilket mål av Pogba! Det är nog det snyggaste jag har gjort. Titta in här. Jag choppade här och finessade lågt. Åh fy vad snyggt det är av Pogba. 3-0 United. Vi behöver Christian på målprotokollet också. Oj, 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 det är farligt. Oj, oj, oj. Valencia. Nej, det är mål, det är mål, det är mål. Ja, det är för enkelt. 3-1. Det är fortfarande farligt. Förresten, kör vi borta mål och sånt? Nej, det kanske inte räknas nu på... Eller det räknas, jo, men jag menar inte lika mycket som vid utslagstävlingen. Jag tror det är på gruppen så spelar det ingen roll. Man vill ha mer vinster, Anister. Jag hänger ju inte med alls på fotboll. Så är det när Zlatan slutar. Kolla inte på fotboll längre. Och så BOOM! Nej. Det där ska ju vara mål, Pogba! Åh! Åh, Pogba! För mycket, Welle! Vänta, vi lägger den där! Och så direkt skott! Nej, tillbaka! Nej, ingen retur där! Pogba, riktigt on fire alltså! Han känns som en brasilian på plan. Så gör vi, vi har ett par byten. Vi tar in Ashley Young, Mata och Lingard här. Nej, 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 nej! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Alltså, du måste skoja med... Bort med den! Bra, Silva! Bra, Silva! Kom igen nu! Jag kan inte förlora bollen så enkelt! Nej! Nej! Vilket skott! Vilket skott man kan få till! Det där var det hårdaste skottet jag har sett på FIFA 19. Så får vi se om vi kan vinna. Ja då! Inte till hand! Det var helt fel spelare, EA! Det kommer bli mål nu! Helt irriterande! Det var inte han jag ville passa. Nu tar vi bort den. Bra jobbat. Kräva Christian. Nu täcker vi. Nu täcker vi. 3-2. Mina damer och herrar. 82 minuten. Det här är inte bra. Skjut. Okej. Behåll bollen. Nej, inte till han. Det kommer bli mål. Oh my days. Om det skulle bli mål där. Jag hade blivit riktigt sur. Okej, vi vann. Det var inte till han. EA, de gjorde 2 felpassningar. Det kunde ha lett till mål. Hur som helst, vi ska inte bli sura. 3-2, vi vann. Tack och lov att vi gjorde så många mål. Det var inte lätt alltså. Här har vi i alla fall statistiken. 4 skott på mål hade Valencia. Så de var riktigt farliga. Däremot dominerade vi ändå hela matchen. Sen fick de ju 2 mål där. Det gjorde hela lite mer nervöst. Vi kommer i alla fall avsluta den här episoden just nu. Och som ni kan se så har vi i våra nästa episod Newcastle, Chelsea och även Juventus. Vi ska spela de 3 matcherna då. Jag ska försöka spela 3 matcher per episod. Så nästa match, eller förlåt, nästa episod kommer bli spela otroliga matcher. Både mot Chelsea och Juventus. Det kommer bli riktigt nice. Vi ska ta en titt på Premier League-tabellen. Och det ser ut så här efter 7 spelade matcher. Det är ganska så tätt ändå. Vi har 5 vinster och 2 spelare lika och ligger på 17 poäng. Så än så länge ska jag inte ändra svårighetsgraden. Men vi får se, är det så att jag vinner allting så får vi ju börja ändra på det självklart. I Champions League-gruppen ligger United på 3:e plats. Vi har 3 poäng där. Vi ser att vi ska spela mot Juventus alltså i nästa episoden. Så det kommer bli riktigt intressant. Juventus har 6 poäng. Jag tror om de vinner så har de säkrat. Kan det vara så? Jag är osäker. Men... vi måste minst spela lika mot Juventus och helst självklart vinna. Så det ska bli intressant. Så missa inte det. Då tackar jag för den här episoden. Jag hoppas ni tyckte om det. Vi ses alltså i nästa episod. Det kommer bli riktigt fantastiska matcher. Och ja, skriv gärna på kommentarerna vad ni tycker om serien. Jag hoppas ni tycker om det. Dela gärna det med någon som ni tror skulle tycka om den här serien. Eller om någon gillar FIFA överhuvudtaget. Och lite manager-serier. Så... hoppas jag att vi syns i nästa episod. Så önskar jag en trevlig dag. Ha det gött allihopa.